det var väl pappa, bröder. Ja. Fick väl följa med första gången man var 5-6 år eller någonting. Och ja, sen var man fast. '82 tror jag. Vinner UEFA-cupen. Börjar man sitta och lyssna på radio när de möter Valencia borta. Och sen man får uppleva de andra matcherna hemma. Kaiserslautern. Tyvärr inte finalen hemma för då hade jag varit sjuk. Och ja, sen när de vinner den elen med 3-0. Don Corneliusson gör 1-0. Det är nog det starkaste minnet tror jag i alla fall. Och enskilda matchen annars är när de möter Barcelona 86. Semifinalen i Europacupen och vinner med 3-0. Det är allting annat runt omkring. Man stått under natten och köat för biljetter. Och så här. Det är väl de två grejerna egentligen som är bäst minnen och störst. Man hoppas någonstans här inne att man får uppleva de här matcherna igen och se liksom och kärlek.